Kasperup var nära på att bli mördad av sin dotter, påkallad av nattens drottning. Och han håller en kniv i sin hand och dottern har blivit omhändertagen av hans livvakter. Så håller han kniven så här. Och så sjunger han någonting fantastiskt. Men om inte om hat, men han talar om förlåtelse och fri. In diesen heiligen Halle. Och så slänger jag kniven.